morgon. Idag är det torsdag och det är dags för en ny vlogg. Jag är, som i förra vloggen, bara hemma idag för att det är så himla tråkigt väder. Grabbarna är fortfarande lite förkylda, jag är lite krasslig fortfarande. Plus att vi väntar på jättemycket leveranser idag. Vi får både utemöblerna som jag har beställt. Och sen har vi även beställt ett träd, om ni såg i förra vloggen. Som det kommer också idag, så att jag är så peppad. Det som jag ska göra nu, grabbarna ska näpa lite. De ska sova lite förmiddag, så jag ska passa på att laga mat till dem igen. För de har tagit slut nästan. Så att jag ska göra det. Så får vi se vad den här dagen tar sig. Du som kollar på min kanal för första gången, så välkommen hit. Jag heter Mimmi och jag är en tvillingmamma som är 28 år gammal som bor i Täby och vloggar om min vardag. Välkommen hit och välkommen att prenumerera och likea och kommentera. Hoppas du ska trivas här inne med oss. Här har vi gryta. Här har vi sötlaksmos och lax. Här har vi kyckling curry och här har vi köttfärssås. Grabbarnas mat! Som ni kanske har märkt så älskar jag att laga mat. Och jag gillar ändå att visa det i vloggen också. Och jag tycker att ni ska kommentera om ni tycker att det är roligt. Eller om ni inte alls vill se det. I sådana fall är det onödigt att filma det. Åh, äntligen klar. Jag har hållit på ett tag nu. Här är sötpotatis, mos med lax. Här är gryta. Där är kycklingcurry med ris. Och köttfärssås och spaghetti. Och där också köttfärssås och spaghetti. Nu har vi mat. En liten stund till. Tjena. Älskar du mammas mat eller? Du gör det va? Ja. Nu ringer pappa tror jag. Hallå. Hej. Skulle inte de höra av sig när leveransen skulle komma? Var det inte mellan 10 och 1? Ja, för att de har ju fortfarande inte varit här. Tycker ni 5 i 1 nu? Jag håller ju som sagt på att vänta på den här möbelleveransen av våra utemöbler. De har inte kommit än. Tjena! Ni kommer jag gå och ta dig! Ni kommer jag gå och ta dig! Så irriterande. Möbelleveransen från DHL kommer inte idag, eller vi vet inte, den kanske kommer ikväll. Den skulle komma mellan 10 och 1 och de hade glömt den på terminalen. Oh, irriterande. Men idag kommer i alla fall trädleveransen. Här är dagens lunch på min två dag. Det är en omelett på 2 ägg och ett ägg och en äggvita. Och sen är det lite spenat och skinka i. Yay! Oh my god. Han ringde precis när jag var ute på promenad så jag fick springa tillbaka. Det här är alltså mitt träd. Kenzo, hur ska vi få in det här nu då? Trädet är här! Alltså, har ni sett något vackrare eller? Och nej, och nej, nej, han når! Hur fan ska jag göra nu? Du når ju! Helvete! De når ju klart och tydligt, hur fan ska det här gå? Vad har jag gjort? Jag köpte hem ett träd och jag kommer inte kunna ha det här. Fan. Nej! Ajabaja, säger mamma. Tror han lyssnar på mig? Jag tror inte ni förstår hur mycket jag älskar mitt träd. Jag fick lov att ställa det uppe på den här lådan för att grabbarna ju kom ju åt. Men alltså, har ni sett något ståtligare?
Varsågod, min älskade lilla man. Får jag ställa på ordet? Håller du på att deklarera? Okej, okay, perfekt. Sitt där du då. Jag sätter mig framför och bakar med Frida. Vi har mysmorgon idag. Fredrik sa det igår, kan inte du väcka mig tidigt så kan vi ha mysmorgon innan jag åker på jobbet. Idag är det fredag och vi har inga planer alls. Jag hämtade ut ett paket från Nelly igår. Det här paketet. Med alltså många klänningar. 6 klänningar tror jag. Som jag tänkte så här, om jag testade och köpa till dopet. Om jag hittar något fint. Alltså ingen var bra. Alltså jag är så frustrerad för jag hittar ingenting av på mig. Så nu måste jag skicka tillbaka allt det här. Det är sjukt jobbigt att jag inte hittar någonting av på mig. Och det är nästa helg. Det får bli någon shoppingrunda i helgen. Tjena. Jag och Fredrik, när vi skulle sova igår, när vi låg i sängen här och pratade, då tänkte jag så här, den här tvn har vi ju här. Ska vi inte sätta den här i istället? Alltså i det skåpet. Världens bästa idé, för vi har ganska mycket space här på i våra garderober som vi inte använder. Så då tänkte jag att i det här skåpet, istället för, då kan man liksom gömma den här tvn. Så kan man bara, vi ska kolla lite på tvn nu. Kan vi bara öppna den här så är tvn där inne. Därför ska jag rensa ut här nu och rensat all den här skiten. Det här har vi liksom bara slängt in där när vi flyttade in. Så att det är lika bra. Jag passar på nu när grabbarna sover. Dags för lunch. Nej. Mamma filmar, man får inte göra det. Varmt. Fisk. Fiskgryta. Dagens lunch. Torsk. Lax. Ärtor. Dill. Nu ska jag mata, sen så ska jag åka till Täby centrum och se om vi kan hitta någon shopping. Till er och till mamman. Jag har hittat lite i alla fall. Får vi se om det blir någon bra. Är ni läst grabbar? Är du läst? Är du läst? Jag kan muta dig. Med roan. Lite så här små grejer som vi ska ha ikväll till middagen. Och jag tänkte hålla ut till klockan typ 3:45 tills jag går härifrån så de hinner sova innan middagen. Jag vet inte hur dåligt ljud jag har nu. Men jag tycker att det är tur att jag har den här dubbelvagnen. Så som jag packar på den alltså. Jag har typ hittat 6 olika outfits till mig själv. Och hittat outfit till grabbarna. Så det var en lyckad shoppingtur. Nu hem till Fredrik. Tjena, vloggen. Utan att ens storlegat. Nej men exakt. Nu. Vad vi diskuterar är Mimik, att hon, du måste ändra ditt ljus på henne.
Jag sa till vloggen innan, innan vi gick till centrum, att vi skulle göra ordning i garderoben, sätta tvn där. Kom här. Hej! Kaos? Men, titta vad Fredrik har gjort. Nej men. Bling, bling! Där har vi tvn nu. Nu måste vi bara fixa med hyllorna och el. Så att vi kan... Och sortera. Ja. Josefin, om du kollar på det här, nu skulle du och jag ha kommit och rensat vår garderob. Eller hållit på och fixat i den. Din garderob. Det är kanske Loren som ska fixa garderoben. Ja, mamma. Jag kan det. Ja, så det blir skitnice. Provligger lite då. Mm, precis. Clickbait. Clickbait! Yes, nu har vi clickbaiten. After work. Skål pappa. Jag och Fredrik har som sagt after work. Nu är det dags för mig att hoppa i badet med grabbarna. Jag har inte tvättat håret sedan Amanda färgade mig. Det är en vecka sedan. Tips. Vill du ha bra hår? Tvättar aldrig. För då håller det sig bra och mår bra. Oj, jävligt. Oj, oj. Är det den här vattentvättaren? Nej. Det är fredagstag. Fredagstagning. Oj. Everybody just said. Jag råkar ju tror det sprutar rakt på dig. Oj, vad fin den blev. Aj, oj, du behöver inte välta mig och döda mig. Döda dig? Nu ska vi äta pizza. Ska jag berätta hur vi gör? Då gör vi så här. Att vi gör varsin del. Och så klipper jag min del. Så får Frutti sin del. Och så får man toppa hur bäst man vill efter. Jo, man vitt och perke. Nej, så säger man inte. Åh nej. Så. Nu behöver vi... Nej! Tvira, rik mig. Men sluta. Vad? Tja tja tja. En, två. Tja tja tja. En, två. Tja tja tja. Tja tja. Ja ja. Ge mig käk nu. Men det är tja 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 med en pizza. Ja. Ja, men vi kan inte ha den där på. Men du ska ju ta bort den. Men ställ ner bara någonstans. Tror du att det är där? Blir bättre eller? Allvarligt, skämtar du med mig nu eller? Nej. Skämtar du med mig nu? Jag vet inte vad ska... Ställ den på bänken! Det är för fan granit, det ska ju tåla eller? Det är alltså mozzarella, pizzaost, tomater, jalapeno och champinjoner. Och nu tänker jag toppa min med tryffelsalami. Livet som tvillingförälder. Tryffelsalami. Ja, man tackar. Och rucola.
beror på. Leva livet, nu ska jag leva livet. Jag leva livet, jag leva livet. Någon ska få se en som roar sig med Sen visar jag inte att jag ska ha benjäspåsås på. Men det ska jag ha. Där är ben. Nu ska vi kolla på Let's Dance. Jag tänkte säga Mello, men det är inte Mello. Det här är Let's Dance, det här. Let's Dance. Det kanske är väldigt mörkt nu. Men kolla vad mysigt. Jag lär inte synas. Nej, man ser typ inte dig. Vad bra för det. Godnatt, Kenzo. Vi ska kolla på Bonusfamiljen. Mysfredag. Han är så jävla grym. Vi får laga mat. Och vi fick välja lamm. Och vi älskar lamm. Vi är så mycket. Han är så duktig på att laga mat. Så då tänkte jag att då kan jag piffa till mig och göra mig lite lockig. Ska vi ändå åka på det där korallter eller tråkiga? Ja. Nej. Jo. Ja, men ska vi bara vara hemma? Vi kan gå ut och ta en promenad. Men det där shoppingstunden går ju jättefort. Åh, vad fint det blev. Vad fint mitt hår är nu. Åh, vad långt det har blivit. Jag har precis klippt. Första dagen med vårjacka. För mig i alla fall. Jag lever i vårjacka. Inte den här vintern. Den här vintern har du haft vinterjacka. Ja, det har jag faktiskt. Ja, det har ju varit en kall vinter. Men nu ska vi i alla fall åka och kolla på en dynförvaring. Till våran uteplats. Våra, skulle egentligen, utemöblerna skulle ju ha kommit i torsdags. Men DHL fuckade upp. Eller var det DHL? Nej. Nej, det var tydligen Trademax som hade fuckat upp. Okej, det var Trademax som fuckade upp. DHL hade hämtat ut alla tre paket. Men de skulle ha ringt och sagt någonting. Att båda två fuckade upp. Det är skitsamma, de kommer ju på måndag. Deg tillbaks. Ja, det också. Jag är klar att få deg tillbaks. Jaha. Jag blir ju förvånad. Ja, Fredrik fixar det. Rabajas. Nu som sagt ska vi i alla fall åka och kolla på en dynförvaring. Och kanske kolla om det finns några dynor också. Om det finns fina dynor. På Jysk hade de billig dynförvaring. Och lite plädar. Nej, det sa vi inte. Nej. Nej. Sen måste vi köpa ersättning, blöjor. Hallå, nu ignorerar du mig. Nej. Nu åker vi och shoppa i alla fall. Och McDonalds. Shopping Max. Lördag. Ja, och en liten Max drive-thru. Snabbt börjar. Man skulle ju tagit en lyxshake. Ja, det hade varit gott. Jo. Nackdelen med Max. Mm. Och sugrör med där. Ja, en är varje. Yes, perfekt, tack. Hitta jättefina plädar. En fin korg. Och lite handdukar. Nu ska vi kolla på en förvaring. Ska vi ha den där lite större? Ja. Ska man ha dynor som är mörka
Eller ljusa. Nu! Känns liksom som att så mycket kan gå fel. Det här är våran dynförvaring. Och vi var på lager 157 och fyndade påslakan och örngott. 2 styckna för 300. Så att, alltså, så billigt. Och jättefina färger och mjukt och härligt linne tyg. Tips, tips, tips. Nu ska jag göra lite mellis åt grabbarna. Och de ska få smaka bananpannkaka till förfrågan. Jag måste... Vad heter det? Variera mellan hålen lite grann här, känner jag. Just nu har de bara fått klämmisar och det funkar ju, men det blir jävligt dyrt i längden. Så att vi testar att göra bananpannkaka med hallon, kardemumma och kanel och... När folk undrar hur jag hinner sitta och redigera så är det på kvällar. Och i bilen. Today's laptops. It's no problem. Nej, men nu är vi på väg till Fredriks pappa och samtidigt, det är ganska långt bort. Så att det tar... Ja, det, ja, men det tar ju ändå bara 30 minuter att åka dit. Ska vi hämta upp syrran också? Ja, så hämtar vi upp lillsyrran och sitter jag och redigerar. Ser cool ut i de här, eller? Eller? Det är inte min typ sånt som jag gillar, men du gör ju precis som du vill. Nej, men. Varför ska du bli sur? Vad är det? Nej, men. Bajsar du nu? Nej. Hej! Är ni hälsa på era fastrar? Det är Lorenz. Nej, det är Leo. Jag ser kan jag skilja på. Vill du ha mer? Semester. Ja, det är någonting knäckt. Hör du, chefen? Hur går det här? Jag gråter bara lite. Vad blir det för något? Det blir lite lammkotlett. Och lite... lång paprika. Och lite sallad. Och lite gucklemocker. Och... ja. Det var vi huset hava. Ja, den är, det är över. Helt kört. Din tallrik var finare. Mm. Gott. Din tallrik var inte så fin. Det blir slut. Mätta och belåtna. Din pappa gör världens bästa mat. Han gör extremt god mat. Idag fick vi lamm. Oj, lamm. Lamm. Och så fick vi med oss lamm. Ja, vi fick med oss lamm. Så att... de har ju ett grymt ställe för kött här. I Jordbro. Ja. Precis, ute i, de bor här i Västerhaninge. Utanför i Jordbro så finns det ett super nice ställe som man kan köpa bra kött. Men nu tänkte jag så här. Klockan är 7:30 en lördag kväll. Denna vlogg ska upp imorgon. Så att jag tänker att jag avslutar den här vloggen här. Som vanligt, tack för att du tittade. Och tack för att du tittade till slutet. Och att du inte stängde av videon i början och tyckte det var fett tråkigt. Glöm inte att prenumerera och likea och kommentera som vanligt. Ta hand om er. Puss.